Hej, jag heter Maiken. I det här QBIS-tipset ska jag visa hur man kan använda dubblare verb för att få den närgångna känslan av ett kortare verb ihop med den lyxiga och stora känslan av ett längre verb. Om man bara jobbar med ett kortare verb så är det ganska lätt att mixen låter lite som att man har suttit och spelat och sjungit på sin egen kammare. Allting låter väldigt sammanhållet och man får klangen av just ett litet rum, såklart. Jobbar man med ett stort reverb, då kan det istället bli väldigt smetigt och det blir en katedralkänsla på allting. Genom att blanda ett kortare reverb med ett längre reverb så kan man balansera de här två och få ett närgånget sound men fortfarande ha den här lyxiga svansen som skimrar i bakgrunden. Jag har laddat ett sångspår och vi kan börja med att lyssna hur det låter helt torrt. Så vi vet vad det är vi kommer jobba med. With all this pain left in my heart, I feel forever. Och nu vill jag lägga ett reverb. Då kan jag såklart lägga det som insert på. Men det är bättre om jag lägger det som en send. Och då finns det två alternativ. Jag kan skapa ett gruppspår. Eller så kan jag skapa något som heter FX Channel Track. Och FX Channel Track är lite extra behändigt för då får man direkt välja vilken plugin man vill använda. Och FX Channel Track har jag för mig dök upp i Cubase 4. Så använder du Cubase 4 eller senare så kan du köra på det. Så jag högerklickar här i kanallisten och väljer Add FX Channel Track. På effekt så väljer jag reverb och reverence. Och reverence är ett konvolverande reverb. Och vad det betyder är att det använder impulsresponser, alltså riktiga inspelade filer av rum. Så istället för att vara ett algoritmiskt reverb där man försöker efterapa ett rum med delay-studsar så gör man det på riktig väg med en mikrofon där man spelar in rummet med ett sinussvep eller genom att smälla en ballong eller liknande. Jag vill ha spåret i stereo och jag väljer Add Track. Och nu kan man välja vilket rum man vill ha. Om jag klickar i preset-listan så får jag upp alla de rum som ingår. Nu råkar det vara så att jag vet att den som laddas först, LA Studio, är ett litet och bra rum. Och det är ett rum som jag tror kommer funka bra till där. Så jag kan se till här så att mitt reverb är always on top. Om man högerklickar uppe i listan där preset-menyn finns så kan man aktivera always on top. Det som händer då är att jag kan klicka i bakgrunden utan att det här fönstret försvinner, vilket är väldigt behändigt. Så jag klickar på mitt sångspår, fäller ut sändspanelen. Och här lägger jag FX1, Reverence, slå på det och dra på lite nivå. With all this pain left in my heart, I feel forever. Och där har vi reverb. Men jag kan tycka att det här är faktiskt lite långt för att vara ett kort litet reverb. Och då kan vi använda något som heter time scaling, vilket helt enkelt är time stretching av impulsfilen. Så jag dubbelklickar på time scaling och så sätter jag 50. Så blir det verbet hälften så långt som det var. Nästa sak vi kan göra är att pre-delay-parametern här, den justerar hur lång tid det tar från att ljudet kommer till den första reverbstudsen. Det vill säga att det blir ett kort litet avbrott från en hård transient till exempel tills man hör reverbet av den transienten. Så jag kan testa att dra på lite pre-delay. Det kan hjälpa till med att göra att ett reverb blir mindre smetigt. Man får lite av en delay-effekt istället. Nu är 25 millisekunder väldigt lite, men ändå. Vi kan testa hur det låter nu. With all this pain left in my heart, I feel forever.
Och där tycker jag att det var ett bra litet rum att jobba med i vår mix. Så jag stänger det här reverbet och sen kan jag slå av sänden. För då kan jag jobba med nästa reverb utan att behöva höra det första. Så behöver jag inte ta hänsyn till hur de låter ihop till att börja med. Jag högklickar i kanallistan, väljer Add FX Channel Track. Och som effekt så väljer jag Reverb, Reverence. Det ska vara stereo. Jag tar Add Track. Och till det här reverbet så vill jag ha en lite längre klang, ett lite större rum. Så jag går upp i presets-menyn. Och här finns det ett stort antal rum att välja mellan. Jag vet om nu att det finns ett som heter Wooden Gymnasium som är en gympasal. Och det är ett ganska varmt reverb och det är förhållandevis långt. Så jag tänker testa med det reverbet och se hur det funkar på sångspåret. Så jag markerar sångspåret här i bakgrunden. Som sen 2 så sätter jag FX2 Reverence, slår igång det och drar upp nivån. With all this pain left in my heart I feel forever. Och nu kan jag visa vad jag menar med vad som händer om man drar på för mycket av ett reverb. Och det utgår jag från att du redan har gjort själv någon gång. Jag drar upp så att jag tappar av väldigt mycket signal till reverbet. Det som händer då är att klangen blir så kraftig och så lång, allting blir så smetigt så att man tappar mycket av närvaron. Det låter nästan avlägset. Det låter som en ensam person som står i en kyrka. With all this pain left in my heart I feel forever. Och det är svårt att jobba med det där i en mix. Det kan funka till vissa enskilda instrument, men att ha bara ett sånt långt reverb, det blir ju det då att man bara kan tappa av vissa saker till det. Så det jag ska prova nu är att jag backar tillbaka på det här reverbet och sen slår jag på mitt första reverb. Och så kan vi lyssna på de här två ihop nu. With all this pain left in my heart I feel forever. Om jag slår av reverben så kan du höra hur den torra signalen låter. With all this pain left in my heart I feel forever. Och här tycker jag att vi har ett schysst sound vi kan jobba med. Man kan balansera det här rummet genom att man tappar av olika mycket till det lilla eller det stora rummet. Och det funkar väldigt bra i en mix. Det gör att man kan balansera reverbet i en mix. För att på vissa saker, exempelvis sångstämmer, kanske du vill ha väldigt mycket av det stora reverbet för att få det att ligga lite grann i bakgrunden. Medan andra saker, exempelvis trummorna, vill du förmodligen ha ett mindre, tajtare reverb på. Och då kan du testa att köra på mer av rummet. Så på det här sättet så kan du ha två reverb i din mix som du hela tiden kan jobba och balansera mot. Och få den här närgångna känslan från det lilla rummet. Och samtidigt kunna få in den här lite lyxiga reverbsvansen. Som gör att det låter stort och snyggt. Så testa det här knepet på inte bara sång utan genomgående mixen för att få ett reverb som är lättare och enkelt kontrollera. Hoppas du hängde med!